Ja, välkomna till det här som jag tidigare kallade för juridikspåret, men det har ju varit en hel del juridik redan. Så det här kanske då kommer att bli det fördjupade juridikperspektivet, juridikspåret. Och vi har också en titel som kanske väcker frågetecken i termer av digital person. En digital person har vi på gång, behöver vi en ny rättsfigur för att kunna föra diskussioner kring ansvarsfördelning med mera i sammanhang där AI finns med som en komponent. Jag heter Cecilia Magnusson Sjöberg. Jag är professor i rättsinformatik vid juridiska fakulteten Stockholms universitet. Jag är jurist med en IT-profil och arbetar då både med materiell IT-rätt och det som har varit uppe här också, att hur man kan bygga in juridik i olika systemlösningar termet av legal system management, men också hur man kan använda IT legal tech ansatser. Jag kommer att efter en kort presentation bjuda in panelen bestående av Niklas Lundblad, Strandy Greenstein och Marcus Bylund, som jag har bett att de ska själva presentera sig. Då får man en chans av vilken profil vill man ha just nu och här. Så att de kommer att kliva upp på scenen alldeles strax. Ja, om jag är lite extra svajig så kan det ha sin förklaring i att jag flög in från Australien i morse efter att ha tillbringat en väldigt intressant vecka där tillsammans med MSB:s informationssäkerhetsråd. Många intressanta besök, och säkerheten blir ytterligare en dimension på AI, men det är inte liksom det som är prioriterat här just nu. Det här är ju ett inlägg eller en del av AI-ansatsen under internetdagarna. Väldigt spännande att fått det här utrymmet. Så jag är en av medskaparna, grundarna till detta. Och det är ett rätt, ger en häftig kontext, inramning så tillvida att vi inom AI är tillåtande vad gäller resonemang, diskussioner av humanorienterat perspektiv, humanperspektiv. Det vill säga att ta sig an frågan om en digital person som komplement till en fysisk person, en juridisk person. Det skulle ju så att säga inom min hemmamiljö, den rättsvetenskapliga, fordra enormt mycket inläsning och förankring etc. på olika seminarier. Men här är lite fritt fram att testa, och det är lite häftigt, eller mycket häftigt. Jag känner då, efter att ha jobbat med samband IT och juridik under många decennier, ett behov av att vi inte ska bli historielösa, och inte då för att det är så trist, man måste ha en transportsträcka fram till det som gäller idag, utan därför jag tror att vi har en hel del att lära helt enkelt från tidigare försök med vad som man har betecknat för AI. Så att även om vi har dagens AI så har vi haft en annan, en gammeldags AI tidigare som ändå reser principiella frågor som fortfarande är relevanta idag. Exempelvis, hur långt kan man sträcka automationen inom den juridiska domänen? Finns det liksom en bortre gräns? En bortre etisk gräns möjligen? Och i en diskussion, en analys av samband mellan AI i vidsträckt bemärkelse och juridik, då kan vi se att det är mycket som är traditionellt fast den ändå den nya digitala miljön. Man behöver tänka framförallt på ansvarsfördelning, och man behöver ha avtal, det aktualiseras frågor om ensamrätter, upphovsrätt, patent med mera. Alltså öppenhet, dataskydd, GDPR har redan varit uppe på dagordningen. Alltså mycket då att tolka och tillämpa rättsregler i AI-miljöer. Men sen har vi just det här perspektivet att liksom låta AI vara ett uttryck för en viss systemutvecklingsansats, ett visst ansats vad gäller en teknisk design. Och då kommer man in på helt andra frågor av metodmässigt slag som då går in på att bland annat bygga in dataskydd som default. Och poängen med att först dela upp av vanlig juridik som då kommer knyta an till AI-tillämpningar å ena sidan, och sen har vi då metodfrågor, hur ska vi jobba med en AI-baserad ansats? Då är tricket så att säga att hitta det här skärningsområdet som, alltså när man kombinerar traditionell juridik med metodfrågor kopplat till modern teknik, och då kan vi kanske hitta förutsättningar för ett gott AI-klimat kort och gott. En
kort, mycket kort resa i tiden då, dåtid, nutid, framtid. Och jag ska väl också då säga, jag är ju alltså som jurist brukar vi dela in världen i jurister och icke-jurister. Jag är då icke-programmerare, icke-tekniker, men jag har ändå ett intresse för frågorna och jobbat länge med det. Och då, ja, när det gäller en resa i tiden lite, när det var något inlägg här tidigare idag, så slog det mig, ja men herregud, man har ju jobbat med att digitalisera regelverk länge. Så började jag tänka på när man i Storbritannien försökte digitalisera och automatisera The British Nationality Act som ett datorprogram, Imperial College Mark Sergot. Och där var man ju inne på en gång med frågor som rörde hur ska man hantera vaghet, mångtydighet etc. Så det finns ju tidigare försök med den gamla tekniken, men frågor om vem har befogenhet att precisera innebörden av ett vagt begrepp som skälig levnadsnivå exempelvis. Hur ska man programmera skillnad med särskilda skäl och synnerliga skäl? Dåtid med andra ord. Och ja, tidigare försök har helt klart aktualiserat principfrågor, principiella frågor om ja, rättskällor. Det man gör det för enkelt för sig om man tänker sig att ja, vi introducerar AI, vi kommer säkert få problem, vi måste ha till en rättsskipning, vi får förlita oss på domstolen. Men det är lite att göra det för enkelt för sig, därför att det här med rättskällor som vi i den manuella världen har en väldigt liksom, bestämd uppfattning om hierarkiskt. Vi har prejudikat och vi har underrättsavgöranden och vi har hela hierarkin med lagar, förordningar, myndighetsföreskrifter. Frågan är om vi kanske behöver en elektronisk rättskällelära. Det är något som har diskuterats av och till och som framstår som ännu mer relevant i AI-miljöer. Men för länge sedan så diskuterade man AI i termer av bland annat kunskapsingenjörer som skulle gå ut i verksamheter och liksom utmejsla expertkunskapen och gärna den tysta expertkunskapen också för att ha ett underlag för att utveckla avancerade tillämpningar som man då betecknade för AI. Och sen, det här är ett arkivfynd. Från det forskningsinstitut som jag kommer ifrån, Stanley Greenstein, flera kommer ifrån Institutet för rättsinformatik. Vi firar 50-årsjubileum i år. Och det var då arbetsgruppen för ADB, automatisk databehandling och juridik. Och kallelsen till det första seminariet den 9 december 68. Vad tror ni att rubriken var? Jag måste se själv vad som står. Massdata och individ, frågor om personlighetsskydd, rättssäkerhet och sekretess anknytande till användning av automatiska datamaskiner för hantering av olika slags persondata. Alltså förstår ni vad jag menar nu? Att liksom principerna kvarstår att förhålla sig till i betydande utsträckning. Även om det givetvis är helt andra förutsättningar nu när det gäller volymer på data, jag menar big data. Och också vad vi har hört idag om deep learning och algoritmer som inte är deterministiska utan kan anpassa sig, etc. Så är det här fortfarande relevant. Och sen då när det går ett par år, det där är från mitt tjänsterum 88, en konferens om kultur, språk och artificial intelligence. Sen fick vi 90-talet i Norden ett antal akademiska avhandlingar som faktiskt tog sig an frågor om datorprogrammens rättsliga status och just den här transformeringen utav författningstexter. Och författningstexter ser ju liksom principiellt sett likadana ut idag som de gjorde tidigare. Verkar vara väldigt logiska, men liksom när man ska då sitta och utforma algoritmer som går att programmera och kan användas av datorer, då är det någon som måste ta ställning till hur de olika juridiska begreppen faktiskt ska hanteras. Ja, så att det här är en känd problematik att förhålla sig till kod. Och det är inte så enkelt, för man hamnar väldigt snart i olika maktdiskussioner. Alltså vem är det som har rätt befogenhet att bestämma att vissa domstolsavgöranden, vissa författningstexter faktiskt ska få ligga till grund för en viss digitalisering? Ja, så man kan ju fundera kring framöver också vilken roll juridiken överhuvudtaget ska spela framöver. Vi kanske inte behöver dagens juridik, det kanske inte funkar.
Det kanske ska vara mycket mer betoning på olika etiska bedömningar, så som liksom vi tangerar av och till hela tiden. Den traditionella juridiken är kanske dysfunktionell. Så att jag vill ändå lyfta fram då, vi har en historia och den ska vi inte fastna i. Och jag är fullt medveten om att AI då inte är AI nu. Men vissa principfrågor kvarstår och de är närmast av, ska säga, rättsfilosofisk eller etisk natur. Nutiden då, något ambitiöst att ta sig an och beskriva nutiden. Jag tycker många presentationer idag har varit väldigt illustrativa. Men ja, man behöver ställa sig de här grundläggande frågorna. Inte minst när man i media då ser, alltså, robotar. Alltså, vi har ju roboten Ernst då i Trelleborgs kommun, då ett avancerat beslutssystem eller IT-stöd för hantering av frågor om försörjningsstöd inom socialtjänsten. Och här är det liksom, retoriken är ju rätt intressant. Alltså, det är en robot helt plötsligt. Men det är ju inte någon plåtnickla som går fram då i kommunens korridor, åtminstone inte vad jag föreställer mig. Utan här handlar det liksom om algoritmer, kombination av algoritmer som då ligger till grund för beslutsstödsbeslutssystem. Och här tror jag att juridiken har en otroligt stor... Juridiken behöver ta sig an algoritmer, och det här låter väldigt förenklat. Det här är förenklat, men liksom lika väl som man är intresserad sig för kod och program, så behöver man också ta sig an algoritmer och faktiskt analysera hur man ska hantera algoritmer i rättsordningen. Och det är något som också då Daniel tog upp tidigt här i morse, förmiddagen, något som vi då i digitaliseringsrättsutredningen har tagit oss an, alltså en utredning som hade till uppdrag att undanröja rättsliga, väldigt förenklat, att undanröja rättsliga hinder mot digitalisering av den offentliga förvaltningen. Och här fann vi då utredningssekretariatet som, vi finns ju inte längre, myndigheten, jag var utredare, så utredningen finns inte längre. Men vi fann ändå anledning att gå vidare bortom lagstiftarens tradition, får man ju säga, när det gäller IT-rättsliga anpassningar, att vara teknikneutral i alla lägen. Vi fann ju att man behöver adressera mer substantiellt, mer konkret, materiellt, frågor om styrmekanismer. Det går inte längre att... Det är otillräckligt att, när man då, att gå och reglera när det kommer posthandlingar in i en plåtbrevlåda. Den tiden är förbi. Det finns intressanta saker att läsa detta betänkande, det tillåter jag mig själv att säga, under automation och AI. Bara trevande försök, ändå baserat på tidigare vetenskapliga studier där liksom man ser anledning att lyfta upp digitalisering i termer av formalisering. Och det är klart att då blir AI-perspektivet oerhört centralt. Och den nya myndigheten för digital förvaltning är ju väldigt intressant i sammanhanget. Vad som man inte kommer ifrån, och det här är en gammal bild som är minst lika viktig, gammal i bemärkelsen, har funnits med i rättsinformatiska sammanhang sedan väldigt lång tid tillbaka. Det är det som jag tidigare har touchat på något. Nämligen den här transformeringen, regeltransformeringen, omvandlingen av rättskällor i traditionell bemärkelse, då författningstext, alltså lagstiftning, förarbeten, rättspraxis, doktrin. Att ska man bygga automation, jag är medveten om att det är nu i gränsområdet gammeldags eller ja, daglig automation, liksom in på väg i mera AI-baserade funktioner. Men det är där mycket faktiska tillämpningar ändå finns. Att för att man ska få till de här... Ja, algoritmerna som man sedan då kan koda och få att fungera i liksom den löpande verksamheten, så fordras i varierande utsträckning en omvandling av rättskällor. Och det kan många gånger vara helt harmlöst, därför att i författningstexten eller av rättsfall så framgår det explicit vad som gäller. Alltså variablerna, liksom det står i klartext. Men så är det ingalunda alltid. Utan ibland så fordrar en datorisering, en digitalisering, en precisering av olika uttryck som jag tog, ja, skälig levnadsnivå exempelvis. Och då blir det pang på principiella frågor. Vem är det som har befogenhet, behörighet att gå in och fylla ut rättsregler bland annat? Och här behöver vi ha någonting annat än en rättsordning som är allt för försiktig. Våga
Här behöver man våga faktiskt att gå vidare. Och att gå vidare då, då gör att vi hamnar i framtiden. Och ja, det kan vi ju, vet vi att det är svårt att säga om, och så tar jag lite sats då med liksom ad AI, men nu är det här ad AI och här får man vara lite vild i sina tankar, för det måste jag säga att jag som jurist är. Om jag då för in tillsammans med andra diskussioner, det är inte liksom så att jag har uppfunnit det här begreppet, utan det pågår ju diskussioner kring, som Daniel också visade här på förmiddagen, digitala personer, robotar, kanske väl personifierade, men ändå tankar på att det räcker inte med det som vi har idag i form av fysiska personer, företrädesvis då människor, och då juridiska personer, exempelvis aktiebolag, enskilda firmer, ideella föreningar, olika organisationsformer. Och räcker inte med det, menar jag att det är svårt att föra juridiska resonemang som passar liksom inte in. Det är svårt att säga vem hos Skatteverket är det som har fattat ett beslut om en viss skatteavgift. Vem hos Försäkringskassan är det som har beslutat om tillfällig föräldrapenning eller sjukpenning. Alltså, automationen på väg också in i de subjektiva bedömningarna. Det låter sig inte utmejslas en fysisk person som bär ansvaret. Och det här är inte heller principiellt sett nya frågor. Utan man har diskuterat, borde vi ha någon slags systembesvär exempelvis. Och då har vi GDPR, artikel 22, om ni vill läsa den, om automatiserat individuellt beslutsfattande. Vi har artikel 15 i GDPR där det står att en personuppgiftsansvarig ska kunna förklara logiken bakom då det automatiserade beslutsfattandet. Och det är ju enklare sagt än gjort. Men om man nu bara som en tankeövning, och det kommer jag be då att med risk för att jag blir nermejad och ändå få för reflektioner från panelen alldeles strax, så är liksom en antas med en digital person lite att, i termer av en ny rättsfigur. Vi har ju rättsfigurer i juridiken som gäldenärer, borgenärer, tredje man etc. Alltså ett koncept för att kunna föra resonemang om framförallt ansvarsfördelning. För att kunna låsa upp den låsta situation som det lätt blir när digitaliseringen inte liksom, den passar inte riktigt in i de traditionella rättsliga infrastrukturerna som ändå utgår från hantering, tradering av pappersdokument och fysiska objekt. Så att man kan ju diskutera om vi behöver föra in digitala personer som en rättsfigur. Är det något av er som jobbar med så kallade egna utrymmen inom den offentliga förvaltningen, så kan man säga att det också är en rättsfigur. Men då så kanske man känner sig att det här är en konstruktion, vi ska inte reglera mer än nödvändigt, det här bara komplicera, vi ska förenkla. Men om vi då tänker oss nollalternativet, om vi nu liksom är kvar i, om vi inser att det är att en hel del frågor rörande ansvar faller mellan stolarna, alltså faller mellan, det är inte en fysisk person man kan belasta med den här problematiken. Det är inte heller då kanske en juridisk person som har den konstruktionen rent associationsrättsligt. Om man då ser att kanske kan en digital person vara en lösning, ja, då är ju det för att undvika att rättsordningen blir dysfunktionellt hårt uttryckt. Så tillvida att de rättssäkerhetsgarantier som redan var uppe då, bland annat i föregående panel här, alltså de hot, alltså inte bara naggas i kanten utan de facto hotas. Så tillvida att det går inte att åstadkomma förutsägbarheten om vi använder oss av deep learning med algoritmer som efter att man har kört en viss tillämpning på hela nationalbefolkningen, hela Sveriges befolkning, då ändrar sig. Hur ska man och då leva upp till krav på förutsägbarhet? Vi kanske inte ska ha kvar förutsägbarheten, men då måste man se till att det inte blir något annat demokratiskt underskott eller att man då urholkar tilliten till förvaltningen. För vi har ju en väldigt stark tillit till statsförvaltningen inte minst och liksom hela statsapparaten. Lika behandling, ja, det har vi varit uppe också då till diskussion om hela bias-problematiken. Transparensen är ju
Ja, det är ju en nyckelproblematik. Transparens och öppenhet. Den själva poängen med avancerad AI-tillämpningar bland annat är att, liksom, att det finns fördelar med en komplexitet som faktiskt inte låter sig förklaras liksom så som vi är vana. Och då kanske man med hjälp av en digital person eller någonting annat än den traditionella fysiska eller juridiska kan börja då diskutera, ja men det kanske är just det liksom formella beskrivningar av datasätt och andra typer av garantier, att vi därför behöver föra en mer konkret diskussion också kring legalitet. Hur ser vi på självgenererad lagstiftning? Lite, alltså, det känns ju annorlunda. Ja, och då skulle jag vilja bjuda upp panelen här så kan vi fortsätta ta tag i frågor om risken för rättsförluster om man inte kan säga vem på Skatteverket som fattade det här beslutet. Och då kan väl ni när ni ställer er så här som föregående panel gjorde så ordnat, om ni ställer er här. Och så tänkte jag strukturen på panelen skulle vara först korta reflektioner kring om det är något från historien som ni tycker är värdefullt att ta med sig in i den moderna AI-miljön. Och sen så vi går från helt enkelt dåtid, nutid till framtid. Och så får ni gärna börja med att presentera lite bättre än vad jag gör, även om jag känner er. Så Marcus. Tack. Hej igen allihopa. Så jag representerar kommun då, och man kan tänka sig den komplexitet som en kommunal verksamhet rymmer. Och bara för att bredda det perspektivet lite grann, så två stycken grundläggande saker som vi gör i en kommun, det är ju myndighetsutövning som är en jätteviktig del av den kommunala verksamheten, men också det som vi gör i utförande roll. Jag menar, vi beslutar om rätten till omsorg, men vi är också med och faktiskt utför den rätten. Två stycken jätteviktiga delar i kommunal verksamhet. Och dessutom alla olika typer av aktörer som finns i en kommun. Allt från medborgare, näringsliv till utförare, till myndighetspersoner, handläggare och så vidare. Och inte minst den styrande församlingen. Så det är en väldigt komplex organisation. Så. Men sen så har jag också en forskningsbakgrund och jag har ägnat en hel del av min forskningsgärning kring IT i att fundera och reflektera över till exempel personlig integritet, hållbarhet, social hållbarhet och miljö- och klimathållbarhet. Och i princip alla den här typen av frågor som är svåra att sätta ner foten kring vad det betyder. Integritet är ju så generiskt tveksamt eller svårt att faktiskt bestämma vad det betyder. Så det tror jag att jag tar in i den här diskussionen också. Den typen av perspektiv på vad en sån här ny person skulle kunna vara. Ska jag stanna där? Och så jag skickar vidare till Stanley. Ja, vad bra. Stanley Greenstein heter jag och jag är universitetslektor på Stockholms universitet, juridiska institutionen. Och jag är väldigt intresserad av AI och forskar inom AI, undervisar inom AI. Och förra året la jag fram en avhandling som i princip behandlar ämnet AI och de skadorna man kan leda av som en konsekvens av att man använder allt för mycket AI utan att tänka igenom konsekvenserna. Jag vet inte, det vi kan kanske lära oss från dåtid och det här med rättsfigur är att det finns ingen mall som kan hjälpa oss för att avgöra om AI ska få en särskild ställning. Det ska vara en formell rättsfigur. I vissa länder är det en flod som har fått ställning som juridisk figur. I andra länder är det idoler, religiösa idoler. Så det är svårt att blicka tillbaka och försöka avgöra vad är det exakt som avgör om man får, ja, om vi ska förena ett sånt konstruktion inom juridiken.
Ja, Niklas. Ja. Ja. Hej, jag heter Niklas Lundblad och jobbar på en webbsida. Jag är adjungerad professor i innovation vid KTH och har under många år varit intresserad av AI-frågor. Ända sedan jag skrev min filosofikandidatexamens uppgift om Marvin Minsky. Och det är det som ger mig ingången också i den här dåtidsfrågan. För Minsky och de tidiga AI-pionjärerna, de var ju rätt entydiga på den här punkten. När de 1956 gick tillbaka och skapade AI så hade ju de enormt storvulna planer. Och Minsky är känd för att bland annat ha sagt att vi kommer ha tur ifall vi får vara husdjur åt AI när vi är klara. Så vi kanske var glada över att naturlig person finns kvar om vi inför digital person. Så när man tittar tillbaka så märker man också, och det är viktigt att komma ihåg det här. För det ligger nämligen ett antal metaforer och analogier i den klassiska AI-forskningen som fortfarande spökar i vår förståelse av maskininlärning idag. Och där tror jag att det här med till exempel personhood eller själva föreställningen om personer har att göra med att vi ofta när vi tänker oss artificiell intelligens tänker oss artificiell individuell intelligens på olika sätt. Att den på något sätt ska kompartimentaliseras på samma sätt som vår faktiska individuella subjektivitet just nu görs. Och det är inte alls givet varför jag tror att det finns anledning att titta på det här metaforiska bagaget som vi har med oss från den gamla AI-forskningen och se om det kanske är möjligt att upplösa det på något sätt och hitta andra former än just en digital person. Men det finns anledning att säga mer om det när vi kommer till nutid och framtid, tror jag. Ja, precis. Vi väntar lite. Marcus? Ja, men lite grann om dåtid. Då. Alltså en sak som jag tror vi har berört under hela den här dagen och också Max på hans session idag. En skillnad från då och nu i AI-forskningen. För AI-forskningen är ju jättegammal. Och det man pratar om som AI för länge sedan, det är ju sånt vi tar för självklart idag. Så att det har ju skett en utveckling i hela både den forskningen och industrin. Men fram till för några år sedan så utgick man ändå ifrån ett logiskt perspektiv. Man trodde att man kunde förutse och bygga en logik som låg till grund för de besluten som AI fattade. Man pratade om logikprogrammering. Det var liksom grunden för. Det var prolog var språket man programmerade när jag pluggade om man ville göra AI-tillämpningar. Redan då så var det ganska höljt i dunkel kan jag säga. Man kunde sitta i dagar och programmera i sin prolog och sen så ställer man en fråga till den och sen så antingen så fick man svaret eller så fick man no som resultat. Så man visste inte riktigt vad det var som låg. Men det fanns en ambition att man faktiskt hade en logisk resonemang bakom det. Idag funkar det ju inte så. Idag så har vi slängt bort allt det där och så har vi maskininlärning i grunden. Och om man frågar varför fick jag det här beslutet? Eller varför blev beslutet på det här viset, så får man 1, 2, 5, 7, 9, 8, 12 och 32 som svar. Så att, och vi har liksom inte möjligheten att följa ett logiskt resonemang längre. Och det tror jag är en fundamental skillnad i om man tittar dåtid jämfört med nutid. Att vi har inte kvar den ambitionen längre att kunna förklara. Om man skruvar lite mer på det då, skulle man faktiskt kunna... Alltså att dåtiden blir mer allmänbildande och liksom finns det... Och är det bättre liksom att släppa dåtiden nu? Och de som har varit med då har varit med då, varken mer eller mindre. Och sen är det full fokus på dagens situation, dagens datamängder och liksom möjligheter att utforma avancerade algoritmer. Alltså, eller finns det någonting i domänkunskapen då? Men jag tror att den viktigaste skillnaden är att man släppt ambitionen att faktiskt förstå varför det blir som det blir och istället lagt över det till data och sagt att svaret finns i den datamängden som vi har framför oss. Det är det som är svaret på varför det blir som det blir. Ja, fast jag undrar om det är så. Jag tror att det finns en väldigt intressant bok av en kille som heter Judea Pearl som heter Why, som menar att en av de stora faktorerna som saknas i maskininlärningen idag, det är att gå från korrelation till kausation. Och föreställningen om att vi bara behöver korrelation som för närvarande den förhärskande föreställningen menar han är djupt felaktig. Jag tror han är någonting otroligt viktigt på spåren. För att kunna simulera mänskligt tänkande så måste man ha en föreställning om en modell av kausalitet och inte hänge sig helt och hållet åt korrelation som den enda grundläggande tankeformen. Men jag tror inte att man ska slänga saker och ting över bord av just det skälet. Bara för att en teknik har visat sig vara överraskande framgångsrik att lösa en stor klass av problem, vilket är det som har hänt med maskininlärning, så vore det naivt att säga att den klassen av tekniker är komplett vad gäller representationen av ett sådant problem som det klassiska intelligensproblemet som man förutsatte sig att lösa på Dartmouth-konferensen.
Och det är väl det som är den stora varningsflaggan som man bör ha med sig och därför man bör känna till sin historia. Det här med liksom predikatlogik med identitet som John McCarthy menade så sent som jag träffade honom 2006, menar han att allting annat var nonsens. Det äger fortfarande sin relevans i förståelsen utav mänsklig problemlösning. Och det finns mycket där som vi kan lära oss ur det bagaget. Men det finns också mycket som vi måste kasta över bord. Och en av de sakerna som jag tror vi måste kasta över bord, det är den här föreställningen om att det hela tiden handlar om att på något sätt bygga en fullständig människa eller att ha mänsklig ekvivalens. När jag frågade, man träffar de här gamla pionjärerna, vilket är väldigt roligt, och frågar dem varför hela fridens namn de hela tiden var uppe på det spåret, att det skulle ersätta människor, var substitution och inte komplementaritet, så säger de väldigt tydligt att det var så vi fick pengar. Mm. Forskningsprogrammen från DARPA var ju inte intresserade av att vi sa att din soldat kan bli mycket starkare, men om vi sa att din soldat kan ersättas med en robot, fick de massor av pengar. Så att det finns ju sådana små artefakter i den klassiska forskningen som har snedvridit den metaforiska bagage som vi får med oss när vi nu diskuterar. Och om vi då istället svänger över till komplementaritet för att komma till dagsläget, då får vi ju en intressant fråga om den förstärkta rättshandlingsförmåga som tekniken ger oss. Och då börjar vi, om man tänker sig att man helt plötsligt har rättshandlingsförmågan att ingå 10 000 avtal på lite mindre än en minut, men samma rättsförmåga, alltså samma rättigheter och skyldigheter, så uppstår en väldigt intressant filosofisk spänning mellan de två begreppen som är klassiska och djupt rotade begrepp i rättsfilosofin. Mm. Sen tycker jag också att tidsperspektivet är också viktigt. För vi jurister och många människor är varför oerhört viktigt. Mm. Varför får man en viss beslut emot sig till exempel. Det kanske att vi måste behålla varför till vi vet att till vi vet att AI kanske inte är så farlig som alla, som många säger att den är till exempel eller inte. Mm. Så kanske det är nödvändigt att behålla den tills vi vet lite mer vad vi har att Eller så står vi inför en sån fantastisk automatisering eller effektivisering kopplat till det här så vi kan kasta det över bord och säga att det spelar inte så stor roll. Men om vi kan lösa våra välfärdsutmaningar till en bråkdel av den kostnad som vi annars skulle vara tvungna att lägga ner på det och gå en ljusare framtid till mötes, då kanske vi får acceptera att vissa beslut inte går att förklara. Det är intressant att tänka sig att den avvägning man har att göra som Marcus pekar på, det kanske inte är avvägningen mellan förklaringsbara beslut och sådana som inte går att förklara, utan det är sådana som inte går att förklara men som är väldigt bra. Eller så har vi friheten att fatta andra beslut som är mycket sämre. Och om vi har den situationen, om det är den spänningen som existerar, om den valfrihet vi har kommer till kostnaden av att fatta väsentligt sämre beslut, då kan man helt plötsligt bestämma sig för i kulturen hur mycket man etiskt värderar mänskliga agens. Och det är en diskussion vi inte har haft riktigt ännu. Men då låter det ju som att man kan åtminstone hämta inspiration från historien. Oh ja, är man historielös så är man ju rätt ointressant. men sen måste man också... Men alltså för att det är ju liksom inte minst en, faktiskt skulle jag säga, en folkbildande, en pedagogisk poäng i att inte allt är inte nytt, va? Alltså det är nytt i sin kontext och liksom kapacitet i betydande utsträckning, men just den här liksom, var går automationsgränsen, och det här som jag liksom har hört här nu under hela dagen, jag kommer ihåg när vi då socialförsäkringen skulle utveckla ett beslutssystem för tillfällig föräldrapenning, det blev nästan handgemäng mellan då vem som skulle bestämma hur man skulle göra. Alltså historien upprepar sig själv, och sen så är det en utmaning kanske när ska man släppa och vad ska man släppa? Vi behöver ju inte göra om man utvecklar särskilt program legal, alltså legal oriented language, alltså helt makalöst vilka finansieringar man fick. Men man måste också fråga sig, alltså betydelsen utav, vad är den egentliga betydelsen av att vi kan ifrågasätta ett beslut eller åtminstone fråga oss varför blev beslutet som det blev? Jag tror att det är många som får avslag på ett bygglov till exempel, som jag använde som exempel tidigare idag, som får en förklaring men varken förstår den eller bryr sig om den. Mm. Så det kan ju vara så att betydelsen av att kunna fråga varför blev beslutet som det var inte är så stor egentligen, men vi har en föreställning om att den är viktig. Ja, Stanley, förlåt. Ja, jag tänkte bara säga att det finns en social dimension till det här också, att de flesta människor som AI kanske kommer påverka framöver kommer inte kunna veta att
de kanske kan ta åtgärder eller vem man ska fråga om man vill ha ett slags logisk förklaring. Den kommer att slå ut en hel del människor utan att de ens vet att de har slagits ut. Mm. De kommer inte få kredit, men kommer inte ens veta vem man ska vända till för att få det här prövat, till exempel. Jag tror det är som en helt eller delvis automatiserad panel. Märker att jag har svårt liksom att få det toppen. Jag tror att det finns nivåer av förklaringar också. Och det är en sak som vi ofta glömmer. Vi tror ibland att om man tittar på en bil till exempel, så brukar DC Dennett säga att en bil som inte funkar kan man förklara på tre olika nivåer. Man kan förklara den på kvantnivån och säga att den kollapsade inte till tillstånd sådana att den faktiskt fungerar. Det är föga användbart för någon överhuvudtaget. Man kan förklara den på den mekaniska nivån och säga att det är slut på bensin. Eller så kan man förklara på kognitiva nivån och säga att den vill inte. Det är liksom de tre olika nivåer man har. Och när vi talar om svarta lådor, att man inte har tillgång, att det inte finns transparens, då talar vi inte om vilken nivå det är på. Och det där är väldigt intressant. För komplexa system som fattar beslut som är svåra att förklara är precis vad vi är. Det är vad människor är. Och därför så när vi tittar på forskningen nu och blackbox-forskningen, så är den senaste forskningen där väldigt enkel. Det är artificiell psykologi. Vi måste hitta en annan kognitiv förklaringsnivå för de här, istället för att försöka hela tiden koncentrera på den kvantfysiska nivån och se vad som kollapsade när. Innan Marcus då, så måste jag få säga att alltså vi kan ju ändå överens sig om att det som man har gjort tidigare decennier i termer av digitalisering med sikte på rättsautomation, att det har ju varit en utmaning att få mer rättssäkerhetsgarantier, då legalitet och annat. Och det har ju uppmärksammats av JO och domstolar löpande. Är det kanske så att rättssäkerheten som mätstock eller måttstock heter det väl, är utdaterad? Alltså det kanske snarare är tillit vi ska diskutera, och då inte bara tillit rakt upp och ner, utan tillit snarare i termer av befogad tillit eller obefogad tillit eller befogad misstro. Jag menar, kan vi verkligen då lita på de olika komplexa beräkningar, de här masstransaktionerna i förvaltningen? Alltså kanske rättssäkerhetsgarantierna som är det där vi kanske ska börja skruva. Vi ska inte vara så fokuserade på öppenheten, på transparensen i dess traditionella bemärkelse. Finns det någonting där vi kan lyfta fram? Marcus, hade redan sen tidigare. Ja, nej, men jag är inte, man får komma tillbaka till det. Jag är inte säker på att uppfattningen är att det är så rättssäkert. Alltså om man tittar på de som får negativa beslut, så tror jag att det är sällan som den förklaringen man får till varför man fick ett negativt beslut gör dem glada och ökar tilliten. Får man ett negativt beslut så sjunker tilliten, även om det finns en logisk förklaring till det, inom vissa gränser. Så att jag tror inte att det är riktigt där som... Det är inte där problemet ligger. Ja, jag är inte så säker på det. Och jag tycker inte man ska acceptera premissen att man får mindre rättssäkerhet. Utan man kan nog mycket väl få mer rättssäkerhet. Titta på de domarstudier som finns inom kognitionsvetenskap. När man visar att domare på eftermiddagen, när de inte har tillräckligt mycket socker, fattar mycket hårdare beslut. Därför att de inte har käkat tillräckligt mycket socker. Den typen av studier visar ju att det här systemet som vi har en viss rättssäkerhetsnivå. Mm. Den fråga vi bör ställa är inte, kommer den försvinna? Det är inte en binär, utan kommer den bli bättre eller sämre? Och det finns ju rätt mycket som talar för att om vi kan börja visualisera fördomar i datamängder, om vi kan börja titta på och följa beslut över tid, om vi kan se till att beslut tillämpas likadant, vilket vi vet att de inte gör över olika domstolar, då kanske vi får en storleksordning mer rättssäkerhet i de här systemen. Och där kan man ju titta på till exempel Trelleborg och robotisering av försörjningsstödsprocessen som nu görs överallt i hela Sverige på massa kommuner. Att det som helt plötsligt dyker upp där är att man får en likvärdighet i hur besluten fattas. Och man kan också börja diskutera varför beslut fattas på vilket sätt. Man får ett underlag för den diskussionen, vilket inte fanns tidigare överhuvudtaget. Så där tror jag verkligen att det bidrar. Men då är vi inte inne i AI. Det är en viktig skillnad. Nej, precis, där, om vi försöker komma in lite mer på AI då. Har vi AI idag då i den, vad ska vi kalla det? Vi ska säga modern AI. Vi har släppt det gamla just nu då. Vi vill liksom lära oss saker av historien. Vi kan göra olika reflektioner. Ja, vi ska inte liksom lägga oss platt för rättssäkerhet idag, utan ska kunna ha högre ambitioner etc. Ja, men har vi AI-tillämpningar? I vilken utsträckning har vi då?
Alltså, har ni några särskilda kommentarer kring AI idag då? För det tycker jag man hör liksom av och till att ja, men i själva verket är det inte så himla mycket av deep learning och dynamiska algoritmer, att det är hypat, att liksom, det mesta sitter fortfarande i liksom traditionella användningen av IT, liksom det här dagliga bruket som du illustrerade så väl. Liksom, hur mycket liksom, har ni någon reflektion där? I kommunal verksamhet så har vi väldigt lite. Mm. Men visst förekommer det. Man tänker sig till exempel inom omsorgen där vi har många människor som är äldre och som inte har svenska som första språk, och sen så faller liksom den svenska man kan bort. Ja, då har vi Google Translate som funkar jättebra för så här vardaglig dialog. Mm. Det är ett helt fantastiskt hjälpmedel som dessutom då är fritt att använda. Så i någon mån så visst använder vi den typen av AI-tillämpningar, men på strukturerat systematiskt sätt nej. För jag kan ju själv göra den reflektionen. Jag tycker att allt har blivit AI, va? Och det är ju inte så liksom, exceptionell reflektion i sig, men ändå. Niklas? Ja, det är också det problemet förstås, att när någonting fungerar så är det inte AI längre. Det är ju så att vi har en massa saker och ting som bygger på en uppsättning grundtekniker som på ett eller annat sätt har utvecklats inom det forskningsfält som har kallats artificiell intelligens. Och sen så har vi då maskininlärning som visar sig vara överraskande kraftfullt i ett stort antal olika applikationsområden. Men det finns en verklig och riktig risk, närvarande risk, att vi är på väg in i ytterligare en AI-vinter när vi blir besvikna över att vi har uttömt en kategori av problem som gick lösa med maskininlärning. Och att vi kanske inte fick all den här enorma intelligensaccelerationen som det har skrivits hur mycket böcker om som helst, där det redan varit ett etablerat faktum. Man börjar liksom sin tankeverksamhet ifrån förutsättningen att vi har uppnått en ekvivalens med människor, utan att ens kunna svara på såna här fantastiskt enkla frågor som hur man hanterar artificiella emotioner, alltså känslor. Vi vet att känslor är drivande kognition för människor. Det finns otroligt lite forskning på, hur känslor kan simuleras. Det kanske absolut bästa man kan göra är att designa en oerhört rädd AI, därför den skulle kunna lära sig väldigt fort. Sen är frågan vad den gör med den kunskapen. Men lagstiftaren har ju generellt sett när det gäller lagstiftningsteknik strävat efter vad man betecknar som en slags funktionell ekvivalens. Alltså att man är ute efter effekten snarare än förpackningen. Mm. Men den här då, digital person, alltså där, som en slags rättslig entitet. Kan det vara då, som du var inne på, om jag förstod rätt lite Niklas, att under en övergångsperiod kanske man behöver en digital person som ett koncept att liksom resonera kring, att förhålla sig till, att man inte på en gång blir fastslås i, nej, men det går inte att utkräva ansvar en fysisk person för det faller på sina skäl, och man kan inte heller då koppla till ett aktiebolag givet liksom hur den associationsrättsliga formen är reglerad, och då kunde man liksom, för att komma vidare i ansvarsfrågor, bland annat när det gäller självkörande bilar som är ett viktigt men ändå återkommande exempel, det finns så mycket mer. Kan det vara en poäng med en ny rättsfigur, en temporär rättsfigur, eller ska vi hålla fast vid fysiska personer, juridiska personer? Har ni några reflektioner? Jag tror ju så här att vi har, alltså digital person är ett knepigt begrepp därför att det fokuserar på det digitala. Mm. Och om man istället talar om till exempel en algoritmisk person, då ser man ju snabbt att våra juridiska personer till hög utsträckning är algoritmiska. Egentligen så är ett bolag ingenting annat än en jävligt dåligt fungerande mjukvara. För att man har ju en bolagsordning och så en massa människor som implementerar den, från hårdvara och mjukvara, och sen så försöker man köra det där med vissa bestämda inputs och outputs, och så hoppas man att det ska gå runt, och gör inte det så har man fail och så går man i konkurs. Kunna kommunicera det med mina kollegor på fakulteten? Jag bara undrar, Niklas. Va? Nej, men det är ju en sorts mjukvara. Och då tänker jag så här att men kanske är det så att det finns ett behov av mikroorganisationer som på olika sätt och vis kan ha en viss rättshandlingsförmåga, precis på samma sätt som företag kan höra det. Och då hamnar vi i en stor och spännande internationell rättsvetenskaplig debatt om företags rättshandlingsförmåga, som utgår från såna här enormt komplicerade mål som USA, Citizens United till exempel. Har ett företag en yttrande frihet? Och i så fall, om vi bildar ett litet företag kring någon uppsättning algoritmer, har den då yttrandefriheten också? Skulle vi kunna tänka oss ett botnet som hade yttrandefrihet? Men då måste man ju fundera på vad man menar med yttrandefrihet. Alltså, ja, det blir lite för snabbt. Nej, men man kan ju tänka sig att man har en rättshandlingsförmåga utan att ha någon rättsförmåga alls. Vilket är en väldigt intressant konstruktion. Och där någonstans skulle jag nog börja gräva om jag tittade på nya algoritmiska personer istället för digitala. Mm. Alltså, men någonting som kan utföra en väldigt massa rättsliga handlingar men inte har några rättigheter och skyldigheter självt. Stanley? Jag tänkte bara att vi ska inte glömma kopplingen mellan teknik och samhället. Och att
Om det finns ett behov av en ny rättsfigur, då kanske kommer juridiken reagera, så att säga. Men trycket tror jag kommer inte komma inifrån rättssystemet, så att säga. Men om det finns ett behov rent ekonomiskt till exempel, då kanske kommer juridiken reagera med en sån figur. Men sen är ju inte juridiska personer heller utan mänskliga personer, utan det finns ju fysiska personer i den juridiska personen. Ett bolag har ju en vd, en styrelse, det finns ägare och så. Så det bottnar ju ändå på något vis i människor av kött och blod. Och det kanske lite grann det jag tänker på att du är inne på också. Men jag skulle vilja vända på frågan och säga vilket syfte skulle en sån här person fylla egentligen? Vad är det vi inte har idag som vi skulle få om vi faktiskt introducerar den här digitala personen? Ja, det skulle väl exempelvis i den offentliga förvaltningen vara svårigheten, utmaningen att kunna utmejsla vem som är ansvarig för oriktiga förvaltningsbeslut. Och då kan man ju säga, ja, men det finns ju förvaltningslagstiftningen då mycket tydligt reglerat, ja, möjlighet till rättelse, ändring, omprövning exempelvis, och sen så en generaldirektör som är ansvarig för då verksamhet som genererar oriktiga beslut kommer kanske inte i förlängningen få förtroende. Och så vidare. Just det. Men de här ansvaren, de är ju kopplade till en konsekvens av något slag för någon entitet. Vad skulle konsekvensen för den här digitala personen vara om det inte kopplades tillbaka till kommunalråd eller ordförande i någon nämnd eller en bolagsvd eller så? Man jobbar som spamfilter. Ja, just det. Nej, men alltså, jag tror inte vi ska fastna heller i traditionella, det kanske inte är den typen av ansvar, utan att föra en diskussion lika väl som man har infört då ett eget utrymme, tryckfrihetsförordningens andra kapitel 10 § första stycket, där man då upplåter, alltså det finns inte författningsreglerat, liksom extremt fokuserat, det finns ett stöd och det har blivit praxis. Och då använder man alltså eget utrymme som ett sätt att upplåta en digital lagringsplats inom ramen för myndigheters organisation. Och det är då, ska man säga, ett koncept som har vuxit fram för att kunna matcha digitaliseringen i förvaltningen på ett fortsatt rättssäkert sätt. Och då, så, alltså jag har ingen personlig investering i digital person. men alltså, det är bara för att, som tankegymnastik, alltså att lika väl som man har funnit att i arbetet med att digitalisera den offentliga förvaltningen så räcker inte tryckfrihetsförordningen vår grundlag till, utan man behöver en modern tillämpning. Och då är frågan, ja, om man då skulle behöva en digital person. Nej, säger ni här. Nej. Och då, måste vi börja avsluta då? Eller? Nej, inte riktigt liksom så där. Nej, det behöver vi inte. Vad skulle man, behövs det ingenting? Ska vi fortsätta? Är det någonting i de traditionella rättsliga infrastrukturerna som ni ser ett förändringsbehov av? Och med rättsliga infrastrukturer menar jag i det här sammanhanget då olika sätt att uppnå krav på dokumentation, kommunikation framför allt, och också databehandling i bemärkelsen helt eller delvis automatiserat beslutsfattande. Eller liksom, ska vi vara lite långsamma, konservativa och släppa efter lite? Om någonting så skulle jag nog koncentrera mig på digitalt tjänstemannansvar i så fall. Och titta på vad som händer när man får en mångdubbelt förstärkt rättshandlingsförmåga. I och med att man använder olika typer av verktyg som förstärker rättshandlingsförmågan. Då måste man ju titta också på vilken typ av ansvar som man har för alla de olika rättshandlingar som man kan på ett eller annat sätt begå. Och det tror jag skulle vara intressant att fundera kring, hur ett sådant tjänstemannansvar skulle kunna utformas där man tar hänsyn till att inte bara den enskilda handläggaren kan hållas ansvarig för detta, utan det finns också ett högre ansvar för införandet av systemen och för systemleverantören. Och då skulle man kunna tänka sig en struktur som hade med det att göra, som fokuserar på den förstärkta rättshandlingsförmågan istället för föreställningen om en juridisk entitet som ska ställas till svar. Now you're talking, Niklas. Sen tycker jag att det kanske inte är så konstigt att vi jurister är lite mer konservativa. Det är oerhört komplext att få fram en ny rättsfigur. Det kommer att skapa komplexiteter som till exempel jurisdiktion, olika avtal mellan olika AI, olika länder. Vad ska de få för rättigheter? Så det kanske inte är så konstigt att vi än så länge inte vågar ta oss an
Här hör jag möjligtvis en skillnad då, när Niklas ansats var väldigt domänverksamhetsspecifik. Man kanske digitalt tjänstemannansvar, där finns det ett behov sedan lång tid tillbaka och man kanske skulle kunna lösa upp vissa formella knutar. Jag ser då Stanley att du kopplar på mer ett mer vidsträckt perspektiv, mer internationellt, och att det då finns helt andra implikationer förknippat med liksom ett ansvar kopplat till digital person. Det tycker jag personligen är liksom en väldigt intressant differentiering. Det är inte så att one size fits all, utan här kan man behöva differentiera, nyansera den diskussionen. Vill du lägga till något, Marcus? Jag tror att framförallt så behöver man hitta fler nyanser. Tidigare så har man sett att vi har leverantörer som levererar system, och sen har vi en offentlig förvaltning, och sen har vi en medborgare eller någon som nyttjar någon tjänst. Vi måste hitta fler nyanser i den här skalan, därför att det är en mer komplex värld vi lever i. Och inte minst så måste vi då lyfta upp alltså själva mjukvaran eller driften utav den, om det nu är kopplat till ett moln eller om det är kopplat till en egen drift. Data till exempel, var kommer data ifrån och vem är det som har ansvar i den? Så att man ser att det finns flera aktörer i det här som kan ha olika delansvar. Och kopplat till det så måste man ju reglera, var går gränsen mellan ditt ansvar och mitt ansvar? Ungefär som man gör i relationen mellan en fastighetsägare och en hyresgäst. Man har en gränsdragningslista som säger mitt ansvar är att städa golvet så att det blir rent, och ditt ansvar är att byta det när det är tillräckligt gammalt för att vad det nu är för någonting. Då blir så det ha tydlighet i vad är mitt ansvar i den här ganska komplexa situationen. Och då funkar det som vi har idag, bara vi är extra tydliga. Men den tydligheten finns inte. Tror man också kan titta på, ofta bra att titta på hur olika saker går sönder. Om man tittar på hur olika saker går sönder när man tittar på ansvarsfördelningen, kan man se, finns det några nya sätt det här kan gå sönder på? Om det finns nya sätt saker och ting kan gå sönder på, då finns det förmodligen behov av nya ansvarsregleringar. Och när det gäller teknik och när det gäller stora datasystem, så finns det väl ett par olika, men åtminstone ett stort nytt sätt saker och ting kan gå sönder på som är intressant. Och det är ju systemiska fel av olika slag. Om man till exempel tänker sig att någon imorgon kommer på ett jättebra sätt att fakturera i gigantiska heltal till sina primtalskonstituenta faktorer, då händer det någonting väldigt jobbigt med all kryptering. Och då fallerar hela det systemet. Var lägger vi det ansvaret? Och då måste vi bli bättre på att pulverisera ansvar. Vi måste fundera kring olika försäkringslösningar istället, vilket lär oss någonting rätt intressant. Nämligen att olika stora datasystems systemiska sätt att gå sönder på ställer kanske krav på nya typer av försäkringslösningar som vi måste implementera. Och det går att föra tillbaka till självkörande bilar, det går att föra tillbaka till AI-förvaltningen. Och också då till GDPR, där man diskuterar i vilken utsträckning man kan försäkra sig mot sanktionsavgifter. Ansvarsfrågan kommer ju hela tiden, alltså den utkristalliserar sig som återkommande utmaning. Är det något annat utöver skuldbeläggning, ansvarsfördelning som liksom verkligen kommer fram eller borde komma fram ännu mer? Vi har varit inne på rättssäkerhet, tillit, men ansvar, ja. Det finns ju en intressant aspekt som vi inte har kommit in på ännu, därför är det inte riktigt där i utvecklingen. Men om vi tittar framtid då kan man ju tänka sig att det faktiskt finns ett behov i alla fall av någon sorts äganderättsreglering kring digitala personer. Därför att om man då tänker sig att man har ett neuralt nätverk som man har tränat i 300 år på att fatta otroligt bra beslut i förvaltningen. Och det här nätverket blir ju efter ett tag individualiserat, eftersom det är, liksom, det är baserat på de data man har. Det är jättejobbigt att träna om någonting på 300 år. Man har ackumulerat det tidsperspektivet, för att komma tillbaka till Stanleys poäng. Och då är frågan om man kan tänka sig en aggregerat ägande i de här olika typerna av applikationer som över tid har utvecklat en spetskompetens på något visst givet område. Och det är en intressant fråga, därför att då någonstans så börjar man ju åtminstone titta på hur de här, om vi nu tänker oss digitala personer idag, så tänker vi oss någonting som är ab ovo, som har dykt upp nu och som finns i nuet bara. Men om du tänker en digital person som har 500 år på nacken och som har summan utav det ackumulerade lärande som man då kan tänka sig att den har, då har man ju någonting helt annat. Skillnad mot traditionell immaterialrätt? Nej, jag vet alltså, inte. Det är information. Ja, det är information. Det är det. Och man skulle kunna tänka sig att man sa att det var mjukvara, och man skulle kunna säga att man hanterade det med upphovsrätten. Men vad skulle man då göra med den? Jag menar då, om det är, jag vet inte, jag håller med om det. För att upphovsrätt 75 år efter upphovsmannens död, 400 år gammalt program, äger det sig självt då för att det har skört självgenererande, eller?
Det skulle väl vara trevligt för samhället. Men hörni, open source skulle ju få en helt ny innebörd då. Men hur mycket är det här då rättskulturellt betingat? För att vi har, jag menar, man behöver inte åka så långt utanför landets gränser för att i sådana här diskussioner hamna i fråga. Alltså, vem äger data? Vem äger data så att man också kan bli beskattad? Jag menar, hela den äganderättsdiskussionen finns i betydligt mer påtagligt, skulle jag vilja påstå, i andra länder. Vi är ju många, vi är liksom ändå uppvuxna med, ja, faktiskt offentlighetsprincipen och någon öppenhet kring data. Vi är liksom inte uppvuxna med att vi äger våra personuppgifter på samma sätt, breda penseldrag. Liksom, är det något rättskulturellt där som man ska bli varse om, så att vi inte får för snäva perspektiv? För det är så, jurisdiktioner i all ära luckras ju upp i det digitala samhället. Jag fastnar med sista. Det här är sista. Nu är det slut. Tack. Jag bara fastnar lite på det här med äganderätt till data, eftersom det är ganska ofta att mer än en människa äger samma datapunkt, vilket är oerhört problematiskt. Jag tror mer på äganderätt till lärande. Jag tror det är mycket intressantare och underutforskat. Alltså, om man har ett ackumulerat lärande över tid, hur reglerar man då ägandet? Oavsett alla dessa data som ju faktiskt inte är icke-exklusivt konsumerbara, etc. Ja, jag väljer att passa på den. Tack. Okej, det får stort tack till er.